Det var svenska folkhemmet. När blonda var blonda. Åh, si! Åh, du visste tambien! Åh, kuta, si! Ingo får jobba här före dig. Fan, det ser inte bra ut, kanske. Pero, cuando sabes has estado aquí? Okej, ja, det är bara på fan det som händer. Alltså, fan vad cool, och det är dina fruar här. Okej, det är... Åh, herre jävla fan vad vet du. Fan, välkommen till Sverige. Fan, det är skönt för att du är fortfarande nykter, okej. Men det är... För ibland vill man vet inte, de sitter såhär. Mobbning är lagsport. Känns lite som högstadiet nu med de här killarna bara. Ta henne. Ja, det är det. Oh, fan, alltså. Jag skulle bättre. Ja. Okej, okay, förlåt. Autisten. Okej, okay, ja, det är... Jag har missat hur man skulle göra sig på värmländska. Jag kommer tillbaka till det. Ja. Tack mamma. Ja, det är... Fan vad skönt. Ja, du har missat det jag ser. Berätta hur man är slut. Har du en man? Ja, okej. Okay. Ja. Än du knullar mig.